Du säger att när man drömmer så vaknar man alltid innan man slår i marken. Det kommer inte jag att göra. Ja, så du vill dö. Men bara i drömmen så att du kan vakna sen. Och så tror jag att du vet vad som händer efter döden. Tror du på dig själv, Aston? Behöver jag hjälp med den där? Nej. Varför skulle jag lyssna på dig? Det här är min dröm. Och jag gör precis vad jag vill. Jag tar en drink. Vad gör du själv? Kom. Nej. Kom. Kan du sluta följa efter mig? Nej, det kan jag inte. Kan du sluta flirta med henne? Siri. Vänta. När den sista skärmen släcks så finns du inte mer. När man dör ser man sitt liv passera förbi. Det är inte mer än så. Det är ganska tråkigt egentligen.